Röder, Moderaterna, färdigdebatterat. Och vi övergår till svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 162, Rysslands angrepp på civilsamhället, av Jasmine Poisio, Vänsterpartiet. Varsågod, utrikesministern. Tack, fru talman. Jasmine Poisio har frågat mig hur regeringen verkar för att ge stöd till det ryska civilsamhällesorganisationer, huruvida regeringen kommer att kräva att Ryssland respekterar människorättsförsvarares rättigheter att ansöka om att få finansiering, om Sverige ska engagera sig för de som forskar om stalinismens brott och utsätts av förföljelse av den ryska regimen. Sverige för en tydlig och principfast politik gentemot Ryssland och kommer fortsätta att regelmässigt ta upp kränkningar av mänskliga rättigheter i internationella forum, såsom Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa, OSSE, och Europarådet. Vi är och kommer fortsätta att vara en drivande aktör i EU för att respekten för mänskliga rättigheter ska förbli en given beståndsdel i utformningen av relationen till Ryssland, och ställa oss bakom de fem vägledande principerna för EUs relation till Ryssland, där kontakter och stöd till det ryska civilsamhället utgör en viktig delkomponent. Sverige ger även ett omfattande bilateralt stöd till det ryska civilsamhället. En stor del av stödet riktas till organisationer som verkar för mänskliga rättigheter. Ett delsyfte är att stärka kapaciteten hos relevanta aktörer och förse den ryska allmänheten med oberoende information och öka kunskapen om de mänskliga rättigheterna. En del av detta arbete är att kartlägga och informera om stalinismens brott. När jag besökte Sankt Petersburg förra våren så träffade jag representanter för civilsamhället, inklusive organisationen Memorial, som arbetar bland annat med forskning om den politiska repressionen som ägde rum i Sovjetunionen under Stalintiden. Inom kort så antar regeringen en ny strategi för Sveriges stöd till demokrati, mänskliga rättigheter och miljö i Ryssland för perioden 2020-2024. Strategin beräknas omfatta 390 miljoner kronor för hela perioden. Samarbetet med Ryssland inom ramen för denna strategi ska främja en demokratisk utveckling i landet och bidra till stärkt yttrandefrihet och ökad respekt för mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Oppositionella i Ryssland verkar under svåra förhållanden, och det är viktigt att omvärlden visar dem sitt stöd. Vi fortsätter att uppmana ryska företrädare att garantera sina invånare rättigheter i enlighet med Rysslands egen konstitution och folkrättsliga åtaganden. Det understryker vikten av ett rättsväsende som agerar professionellt och självständigt och åtnyttjar förtroende hos sina medborgare. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och till debatten, förutom Jasmine Poisio, har även Marcus Jonsson, Kristdemokraterna, anmält sig. Och ordet går först till Jasmine Poisio, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, tack, fru talman, och tack, utrikesminister Ann Linde, för svaret. Sedan Vladimir Putin återtog presidentposten 2012 så har ju Ryssland antagit flera lagar som inskränker civilsamhällets möjligheter att verka fritt. Det mest kända är nog den så kallade agentlagen, som tvingar opinionsbildande organisationer med finansiering från utlandet att registrera sig som utländska agenter. Det innebär att de får en officiell stämpel med mycket negativ klang. I praktiken likställs de som spioner. Hittills har agentlagen i första hand tillämpats mot organisationer som verkar för att stärka respekten för mänskliga rättigheter. I en annan lagändring har omfattningen av begreppet landsförräderi breddats, så all verksamhet som av myndigheterna bedöms vara riktad mot Rysslands säkerhet kan utgöra grund för åtal. Dessa två lagar innebär brott mot såväl Europakonventionen som flera FN-resolutioner, vilka garanterar föreningsfriheten och slår fast rätten för människorättsförsvarare att söka utländsk finansiering utan att drabbas av repressalier eller diskriminering. Även demonstrationsfriheten är kraftigt inskränkt, vilket gör det svårt för folket att komma ut och visa sina åsikter. Ryssland är idag ett säkerhetspolitiskt hot.
Först och främst mot alla i Ryssland som motsätter sig regimen eller som inte passar in i det samhälle som Putin vill bygga. För ryska hbtq-personer, feminister, urfolksföreträdare, miljörörelser och vänsteraktivister är den egna regimen ett dagligt säkerhetshot. Rysslands imperialistiska politik utgör också ett direkt hot mot befolkningen i flera grannländer, främst mot Ukraina, Georgien, Moldavien och länderna i Centralasien. Under några års tid så är det många, framförallt från högerkanten, som ropat att ryssen kommer för att på så sätt kunna få till större satsningar till ökad militarisering. Vi i Vänsterpartiet menar att det bästa sättet att öka säkerheten i omvärlden är att arbeta för fria länder där människor får utvecklas till just den de vill vara. Därför valde Jonas Sjöstedt, Håkan Svenneling och jag göra ett studiebesök i Ryssland för att träffa civilsamhällesorganisationer som på olika sätt arbetar med mänskliga rättigheter. Vi besökte även Novaya Gazeta, en av få fria medier som finns kvar i Ryssland, där den internationellt erkände journalisten Anna Politkovska arbetade tills hon mördades 2006. Samtliga organisationer, oavsett inriktning, vittnade om svårigheterna med att verka i dagens Ryssland. Samtidigt visar det ryska folket tydligt att de inte är nöjda med det samhälle de lever i då aktivismen ökar. Fler väljer att engagera sig. Då måste vi stötta dessa organisationer som vill verka för ett fritt och demokratiskt Ryssland. Det är vårt bästa skydd för att skapa en säker omvärld. Det var därför, fru talman, som jag ville få svar på huruvida utrikesminister Ann Linde avser verka för att Sverige ska ge ökat stöd till ryska civilsamhällesorganisationer när dessa tvingas verka under ett mycket hårdare tryck. Och visst är det bra att regeringen ökar anslaget till Ryssland i sin nya strategi. Det blir cirka 78 miljoner kronor per år. Men 2004-2006 gav Sverige 100 miljoner per år och idag är behoven än mer skriande. Vänsterpartiet ökar stödet till ryska MR-försvarare i vår budgetmotion för år 2020. Regeringen gör en annan prioritering. Men hur kommer utrikesminister Ann Linde att agera i framtiden i kommande budgetar? Och även om uppmaningar visserligen är bra så undrar jag om ministern kommer verka på fler sätt i kraven att Ryssland ska respektera människorättsförsvarares rättigheter och söka och få finansiering enligt internationella konventioner. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet till Marcus Jonsson, Kristdemokraterna. Fru talman! Till att börja med vill jag tacka utrikesministern för det svar som getts och jag vill även tacka min kollega Jasmine Posio för denna fråga som nu är väckt i interpellationen. För 2 veckor sedan var det exakt 20 år sedan Vladimir Putin utsågs till president i Ryssland. Boris Jeltsin klev av scenen och efter denna pionjär visste vi inte riktigt vad som skulle komma. Nu vet vi. Ridån går ner för det demokratiska experimentet i Ryssland. Ja, fru talman, jag dristar mig för att kalla det för just ett experiment. Ty demokratin är alltid ett försök som aldrig blir mer än vad den tillåts till. Den ryska utvecklingen är mer än tragiskt. Vi har belyst en del redan i debatten, men vi har inte nämnt de försvårande omständigheter som flera trossamfund nu lever under. Tillåt mig att ge en exposé med uppgifter från det norsk-danskt-svenska initiativet Forum 18, som i sitt namn utgår från artikel 18 i FNs konvention om mänskliga rättigheter. I just denna artikel garanteras religionsfriheten. Tyvärr kan inte Ryssland garantera denna mänskliga rättighet för sina medborgare. Den ryska pingströrelsens teologiska lärosäte förlorade sina rättigheter i oktober 2018. Januari 2019 fick de ryska baptisterna sitt teologiska seminarium suspenderat i 60 dagar och förbjöds att ta emot nya studenter. I september förra året klargjordes i staden Samara, som ligger cirka 100 mil från Moskva, att den lokala pingstkyrkan skulle rivas. Trots att medlemmarna använt kyrkan som mötesplats i mer än 20 år och att församlingen fick sig marken tilldelad redan år 1997. Myndigheterna förklarade att församlingen måste betala för förstörelsen av sin egen kyrka.
Fru talman, här är några exempel på hur de ryska myndigheterna slår mot två trosamfund som är traditionellt starka i vårt eget land och verkligen en del av det svenska civilsamhället. Men den ryska överheten slår inte endast mot en specifik grupp troende. Flera trosamfund har mött hinder när de ansökt om att bygga ny tillbedjans lokal. Såväl muslimer, buddhister och anhängare av Hare Krishna vittnar om hur de nekats laglig rätt till mark eller fått bygglov indraget då de påbörjat byggarbetet. I maj 2019 användes bulldozers för att riva en moské i staden Chernakovsk i Kaliningrad. Det är bara på andra sidan Östersjön. Men det är inte bara hinder i vägen för att få samlas i en lokal som vi märker i Ryssland. Det finns även den beryktade antimissionärslagen som förbjuder troende att offentligt tala om sin tro. Trosamfund är en naturlig del av civilsamhället. Vi vet detta av egen erfarenhet i Sverige. I propositionen 2009/10:55, en politik för det civila samhället, står det att läsa så här: en tradition av demokratiska mötesformer utvecklades som spreds som frikyrkor och nykterhetsrörelserna till arbetarrörelsen. Så såg det ut i vårt land, men så har inte det ryska folket fått uppleva detta. För 30 år sedan existerade fortfarande Sovjetunionen som vilade på det tsarryska enväldet. Demokrati tar tid att växa fram. Därför, fru talman, så skulle jag vilja att utrikesministern svarar hur Sverige vill stödja trosamfunden i Ryssland när de tvingas verka under ett allt hårdare tryck. Tack. Tack så mycket. Och ordet går till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Tack, fru talman. Och tack Jasmine Poggio och Marcus Jonsson för att ni tar upp de här viktiga frågorna om läget i Ryssland. UDs rapport för mänskliga rättigheter och rättsstatens principer i Ryssland ger en tydlig bild av hur vi ser på utvecklingen i landet. Vi följer den inrikespolitiska utvecklingen i Ryssland nära och är väl medvetna om hur det demokratiska utrymmet krymper i landet samtidigt som det civila samhället ställs under allt större press, och det gäller också trosamfunden. Upptakten till regionalvalen den 8 september var ännu ett exempel på hur oppositionspolitiker nekas möjligheter att kandidera och hur folkliga missnöjesyttringar bemöts med massingripande och övervåld från polisen. Jag kritiserade själv offentligt de polisräder som ägde rum mot oppositionella runt om i Ryssland några dagar efter valen och har med stor oro noterat den senaste utvecklingen där ryska och utländska människorättsorganisationer tvingas upphöra med sitt arbete. Lagstiftningen om utländska agenter som Jasmine Poggio tog upp har också nyligen vidgats till att omfatta individer och inte bara organisationer. Det här kommer att avskräcka ännu fler från journalistisk granskning av makthavare, vilket är en omistlig komponent av varje demokratiskt samhälle. Sverige för en tydlig och principfast politik gentemot Ryssland där vi i våra bilaterala kontakter konsekvent uppmanar dem att garantera sina invånares rättigheter i enlighet med Rysslands egen konstitution och internationella åtagande. I vår MR-rapport så konstateras det svart på vitt att Ryssland inte kan anses vara en fungerande rättsstat. Vi ger också ett omfattande bilateralt stöd till det ryska civilsamhället. Inom kort så antar regeringen en ny strategi för Rysslands stöd till demokrati, mänskliga rättigheter och miljö i Ryssland för perioden 2020-2024. Och det omfattar då 390 miljoner kronor, vilket är ungefär 80 miljoner kronor per år. Samarbetet med Ryssland inom ramen för denna strategi ska främja en demokratisk utveckling i landet och bidra till att stärka yttrandefriheten och ökad respekt för mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Vi deltar aktivt i de fora där demokrati och mänskliga rättigheter i Ryssland diskuteras, inklusive i Europarådet. Vi ger också konkret stöd till en rad olika organisationer. Vi vill stärka kapaciteten hos civilsamhället och andra relevanta aktörer och värna om rättsstatens principer och ökad förståelse för detta bland den ryska allmänheten. Vi vill stärka kapaciteten hos civilsamhället och oberoende medier och förse allmänheten med oberoende information och öka kunskapen om medborgerliga och politiska rättigheter.
Vi vill också stärka kapaciteten hos civilsamhället och andra relevanta aktörer och verka mot diskriminering och för jämställdhet. Vi vill ha en ökad förståelse för värdet av lika behandling bland allmänheten. Redan under min första vecka som utrikesminister så fick jag tillfälle att i Reykjavik och Helsingfors möta nordiska och baltiska kollegor och bland annat beröra våra välkända och oförändrade positioner gällande EMA-situationen i Ryssland. Vi framför också regelbundet våra synpunkter i internationella forum såsom OSSE och Europarådet. Tack, fru talman. Tack så mycket, och Jasmine Poisio, Vänsterpartiet, får ordet. Tack, fru talman, och tack Marcus Jonsson som även lyfter religionsfriheten som ju också är under Putins allt mer hårda tryck. Ja, det ska bli väldigt intressant att följa upp detta och se om regeringen verkligen kommer lägga kraft på att öka tryggheten för folk i omvärlden eller om man kommer följa högerns domedagsprofetier genom ökad militarisering. Fru talman, en av platserna som vi besökte under vår Rysslandsresa var Sandarmokh, en plats med massgravar för de som förloffer för stalinismens terror. En av dem som ligger där är min morfars bror Matti Posio. Släkten trodde att han hade försökt åka till Amerika med ett skepp som sedan skulle ha förlist, och därmed trodde vi i släkten att han var död. Men det visade sig att han åkte från det fattiga norra Finland till Sovjet för att arbeta i skogen. I Petrosavodsk hann Matti gifta sig och få två barn innan han ansågs vara emot stalinismen och dömdes till döden genom nackskott. Min släkt hade inte fått veta att Matti faktiskt åkt till Sovjet eller att han fått barn om inte den ryska historikern, forskaren och MR-aktivisten Yuri Dmitriev forskat i de dokument som ännu finns kvar. Tack vare Dmitrievs arbete kunde jag få träffa Mattis barnbarn och barnbarnsbarn i Petrosavodsk. Dessvärre har Dmitriev drabbats av en annan strategi som den ryska regimen använder i försöken att kväva oppositionen och människorättsförsvararnas kamp, och den strategin är falska anklagelser. Dmitriev har under ett 20-tal år varit verksam i den ansedda MR-organisationen Memorial som jobbar med forskning kring och publicering av material om Sovjetunionens totalitära historia och med att övervaka mänskliga rättigheter i dagens Ryssland och i de före detta sovjetstaterna. Verksamheten som inleddes på 1990-talet har sedan några år tillbaka mött kraftigt motstånd från myndigheterna. Och Memorial har tillsammans med en lång rad andra organisationer stämplats som utländsk agent. Den 16 september 2016 arresterades Dmitriev, formellt anklagad för spridande av barnpornografi. Flera experter bedömer anklagelsen som politiskt motiverad. De forskare som arbetar med att synliggöra och avslöja stalinismens brott lever alltså under ständigt hot från den ryska statsmakten. En annan mycket uppmärksammad politisk fånge är den tjetjenske människorättsaktivisten Oyub Titjev. Han greps 2018 och dömdes till 4 års fängelse för påstått narkotikainnehav. Själv menar han att narkotikan placerats hos honom av polisen. Han släpptes i förtid sommaren 2019, vilket pekar på att falska anklagelser faktiskt använts. Vi fick möjligheten att träffa Oyub Titjev i Moskva, och han uttryckte stor oro och frustration över den repression som Putin driver. Fru talman, den ryska regimens användning av falska anklagelser och propaganda riktad mot enskilda forskare och aktivister som betraktas som ett hot mot regimen behöver synliggöras och motarbetas. Genom att följa upp och uppmärksamma dessa fall kan omvärlden minska effekterna av denna strategi. Här kan närvaro och uppmärksamhet från utländska ambassader spela en väldigt viktig roll. Vi i Vänsterpartiet menar att den svenska ambassaden bör bevaka politiskt motiverade rättsprocesser mot forskare och aktivister. Min fråga till utrikesminister Ann Linde är om ministern kommer verka för att Sverige ska engagera sig för de som forskar om stalinismens brott och utsätts av förföljelse av den ryska regimen, och i så fall på vilka olika sätt. Tack! Tack så mycket. Slutreplik, Marcus Jonsson, Kristdemokraterna. Fru talman,
Det är positivt att höra det engagemang som Ann Linde ger uttryck för här och regeringens kommande satsning. Det är min personliga och fasta övertygelse att demokratiseringen kommer underifrån. Jag styrks i denna uppfattning när jag ser hur den svenska historien ser ut. 7 decennier innan kvinnan fick rösträtt genom lagstiftningen här i denna riksdag så hade kvinnor rösträtt i frikyrkan i Sverige. Den 21 september 1848 så gavs kvinnan rösträtt i Sveriges första baptistförsamling som också blev den första demokratiska föreningen i vårt land. Här var män och kvinnor likställda. Och de beslut som skulle tas togs med hjälp av votering där varje person hade en egen röst. Fru talman, medveten om just den här betydelsen så skulle jag vilja ändå sätta lite fokus på just hur trosamfundet spelat en roll i vårt eget land. Och jag tror att den rollen är inte begränsad till just Sverige. Jag tror att den rollen även kan också fyllas i det ryska samhället. Därför skulle jag vilja fråga utrikesministern om Sveriges regering även skulle kunna tänka sig ge uppdrag till de beskickningar som vi har i utlandet att de även då ges instruktioner att inkludera en analys av religionsfrihetens status i de länder som undersöks i de så kallade MR-rapporterna, mänskliga rättigheter-rapporter som utrikesministern tidigare nämnde. Fru talman, jag skulle även vilja fråga utrikesministern om det är så att Sverige skulle kunna tänka sig att arbeta med svenska aktörer inom det svenska civilsamhället som har ett pågående arbete och utbyte med sina ryska motsvarigheter. Tack. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Jag vill börja med att tacka Jasmine Posio för att hon delar sin personliga berättelse här i riksdagens kammare. För det är just det som gör att det vi sysslar med handlar om riktiga människor och deras öde. Och det är det vi alla försöker jobba med. För att vi ska inför det ryska civilsamhället och de ryska myndigheterna markerar hur viktigt vi tycker att det här är med de här frågorna så närvarar utsänd personal vid vår ambassad i Moskva och vid generalsekreterarkonsulatet i Sankt Petersburg regelbundet i rättegångar för där demokrati och människorättsförsvarare ställs inför detta. Till exempel så hade vår personal de var på plats när det gällde Ojub Titijev och det följdes också väldigt noga av ambassaden tills dess att han släpptes villkorligt fri i somras. Jag besökte själv Ryssland i juni 2016 för att delta i Sankt Petersburg ekonomiska forum och då träffade jag företrädare för MR-organisationerna bland annat Memorial som berättade om sitt arbete och så vidare och vi ger ju stöd till civilsamhällesorganisationerna. Det gjorde väldigt starkt intryck på mig. Det var inte bara Memorial, det var också HBTQ-organisationer som har en oerhört svår situation i Ryssland nu. I slutet på november så ordnade också vår ambassad i Moskva ett evenemang med fokus på jämställdhet och kvinnors åtnyttjande av mänskliga rättigheter. Och där medverkar ju flera svenska riksdagsledamöter som experter. Och det var också ryska företrädare. Att stödja och försvara en bredd av civilsamhällets organisationer och aktörer i syfte att stärka demokratin och människors deltagande är en prioritering för Sverige sedan länge. Och nu med förnyad kraft efter att vi har startat demokratistatsningen Drive for Democracy. Individer och grupper är ofta del av civilsamhället och förkämpar för marginaliserade och utsatta grupper. Och därför får MR-försvararnas roll en central roll för att upprätta livskraftiga samhället. I de MR-rapporter som vi har så tar vi upp religionsfrihet. Så att jag tror att vi så att säga, tar den fråga som Marcus Jönsson som tog upp redan, vi redan har den. Vi ger inte specifikt stöd till trosamfund, men vi ger stöd för att på olika sätt stödja religionsfrihet i Ryssland. Och med det så säger jag tack för talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Jasmine Poisio, Vänsterpartiet.
Tack, fru talman, och tack Ann Linde för svaret. Nu när vi närmar oss slutet av denna interpellationsdebatt tänker jag även komma till slutet på våran Rysslandsresa som faktiskt visar sig bli början till fler kontakter med både nyfunnen släkt och svenska och ryska aktivister. Bokmässan i min hemstad Göteborg ägde nämligen rum direkt efter att jag kommit hem. Och på ett möte samlades både svenska civilorganisationsaktörer, svenska och ryska journalister och skribenter och så jag. Där pratades om behovet av mellanfolkliga kontakter och möten, om hur viktigt det är att få en nyanserad bild av det som sker. Inte bara för oss i Sverige som matas med rysshotet, utan även för dem i Ryssland som matas med en skev bild av hur det är i Sverige idag. För det är genom mänskliga möten som vi upptäcker att de flesta av oss i grunden är rätt lika. Vi vill leva i samhällen där vi har balans mellan arbete och fritid. Där vi kan fostra våra barn till fria, självständiga, reflekterande, jämställda och medkännande människor. Hållbara samhällen där vi får uttrycka oss fritt och där vi värnar varandra. Det är genom mänskliga möten som vi inser att det är inte vanligt folk som vill ut i krig. Utan det är män med makt som utan att själva riskerar sina liv skickar ut folk i fält. Vänsterpartiet vill se en utveckling som ökar de mellanfolkliga kontakterna, till exempel genom vänortssamarbete. Vi vill också möjliggöra för ökad rörlighet för den ryska befolkningen, bland annat genom att underlätta för ryska studenter att studera i Sverige. Därmed, fru talman, kommer jag till min avslutande fråga. Hur ser utrikesminister Ann Linde på mellanfolkliga utbyten och avser regeringen göra något för att öka utbytet mellan ryssar och svenskar? Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Jasmine Posio för att sätta igång den här interpellationsdebatten. För att börja med sista frågan, jag är väldigt, väldigt positiv till mellanfolkligt utbyte på alla sätt. Jag gjorde min första resa till dåvarande Sovjetunionen 1984 och fick där kontakter som jag sen behöll i flera decennier framåt med på den tiden ungdomar och sedermera lite äldre. Och jag tror att organisationer i de olika länderna kan vara det som är absolut mest viktigt för ett livaktigt civilsamhälle och för att dela erfarenheter. Men jag vill också säga att man kan använda de organisationer som finns inom OSSE, Europarådet och EU och så vidare. Till exempel så tog 16 länder initiativ 2018 för att aktivera det som vi kallar för Moskva-mekanismen. Och det ledde till att en oberoende expertdelegation reste till Ryssland för att utreda anklagelser om förföljelse mot hbtq-personer i Tjetjenien. Och vi uppmärksammade då frågan i samband med Human Dimension Implementation Meeting som är Europas allra största konferens för mänskliga rättigheter som under 2 veckor i september samlade runt 1500 regeringsföreträdare, internationella experter och representanter för civilsamhället. Och jag tror det är just det samarbete mellan regeringsföreträdare och representanter för olika organisationer och experter som gör att man kan trycka på det här. Fru talman, inget politiskt styre eller samhälle har rätt att neka sina medborgare rätten att tala och tänka fritt. Det innefattar även personer som i egenskap av forskare måste få ägna sig åt sin verksamhet oavsett akademiskt fält och utanför rädsla för repressalier. Jag är säker på att vi i regeringen och ni i riksdagen har samma syn på de här frågorna. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledningen av interpellation 162, Rysslands angrepp på civilsamhället av Jasmine